Om du lyckas gå runt på den här så är det första världshistorien. Är det sant? Ja. Ingen har gått runt? Nej. Inte ens sådana här ovanliga människor som inte kan segla flytom. Nej. För att den är så himla tråkig och tung, eller? Nej. 380 kilo vägen. Okej. Okay. Jag erkänner det jag sa här. Alltså, min skepsism, det var bara lögn. Sanningen är att jag har redan blivit frälst av självaste flerskrovs Jesus. En blåsig höstdag testade jag Dragonflies 28-fotar. Och som gammal blygubbe så var jag minst sagt skeptisk i början. Ja, vi lade ut från Bullande Marina, men vi hade inte ens nått Djurebron förrän jag var helt såld. Woho! Jävlar! 16! Går som satan! Idag har jag att göra med de mycket sportigare. Multi 23. En direkt nedskalning av 2000-talets mest extrema kappseglingsbåtar, Orma 60. Frågan är bara om denna båt ger samma kick som Dragonfly-drogen. Juhu! Vänder!